Det här är På plats i historien, en podcast från Statens fastighetsverk. Den handlar om några av de platser som format det som har blivit dagens Sverige. Historiska platser som ägs av oss alla. Vilka var människorna som skapade platserna och levde här? Och varför har just de här platserna varit viktiga? Både för dåtid och nutid. Och hur ser de här platserna egentligen ut idag? Jag heter Malin Åkersten och jag älskar svensk historia. Men ju mer jag lär mig, desto mer förstår jag vad jag faktiskt inte kan. Så i 10 poddavsnitt, vart och ett direkt kopplat till SVTs storsatsning Historien om Sverige, så tar jag med mig allt jag undrar över till experterna hos Statens fastighetsverk. Ja, men det är som ett slags fördjupningseftersnack kring avsnitten. Men med nya tankar och frågor och svar om platser som Statens fastighetsverk tar hand om idag. Platser där du kan uppleva, se och känna på vår gemensamma historia. Håll utkik efter På plats i historien där du lyssnar på poddar. Så lär vi oss mer tillsammans.